Hej! Kul att se er! Idag ska jag prata jättefort för idag ska vara snabba. Detta är ett nytt avsnitt vi ska kalla fem snabba. Men tyvärr är inte jag så snabb, säger Rasmus. Så jag ska prata jättefort idag för det ska bli ett snabbt avsnitt. Idag kommer ämnet vara fem saker jag alltid vill ha i min träningsväska. Fem objekt som ska finnas där jämt. Nummer ett av vad som alltid finns i min träningsväska. En bra PVO. Tyngre har några favoriter. Rabarber, fläder, jävligt fin. Testa den. Den väcker liv i de allra segaste personerna. Så även jag kan få in några skopor där och till och med lyfta lite. Den är en sån sak jag alltid vill ha med mig. Nummer två. Då vill jag i alla fall ha ett bra grepp. Så jag vill alltid ha med mig en flaska flytande magnesium. Även där. Detta är ingen reklamfilm för tyngre. Men de har en jävligt bra prisvärd flytande magnesium. Kolla upp det. Nummer tre på listan, det är en liten sak som egentligen är ganska liten och betydelselös enligt många. Men fan vad mycket glädje jag haft av denna över jorden över egentligen. Den tar lite plats, den kan utnyttjas på så många vis. Den billig, jävligt bra. Då tänker jag såklart på ett gummiband. En annan sak jag alltid vill ha med mig i träningsväskan, även när jag som sagt är på andra ställen och tränar och så vidare. Det är någon typ av bälte. Det finns, jag hade faktiskt under en period när jag reste mycket och tränade på olika platser, jag hade med ett sånt bara mjukt sånt neoprenbälte. Bara för att jag gillar den känslan att när jag tränar då ska ett bälte på. Sist på listan skulle jag sätta min telefon. Tänker ni, jaha, ska jag stå och instagramma på när jag tränar? Nej, jag försöker faktiskt sätta på flygplansläge, ha en nedladdad spellista som jag vet jag ska enbart träna till. Då kan du dels lyssna på musik och dels filma med din telefon. Så det skulle jag vilja säga är nummer fem. Mobiltelefon. Där har ni alltså fem saker som jag alltid vill ha i min träningsväska. Det är inga livsnödvändiga saker, men saker jag vill ha för att kunna träna, prestera och ha det bra på gymmet liksom. Jag kan lägga en länk här under. Eller Rasmus kan lägga en länk här under. Så ni kan gå och shoppa de här sakerna. Då kommer ni även liksom ge mig en liten peng för detta. Så in på den länken och koppla lös något så in i helvete. Detta är ett ny tappning av filmmakeri. Vi har aldrig gjort såna här filmer förut. Men det är lite som vi har fått mycket medlande kring att det är för dåliga att lägga ut. Det är för långa uppehåll. Så vi sa att vi försöker göra några korta filmer bara för att få ut lite material. Så varsågoda!